Tack gode Gud att du är här. Tack. Alla deltagarna är på plats. Härligt. Varsågod. Där. Hej. Hej. Med Monica. Helena. Helena, trevligt att se dig. Hej. Hej. Hejsan. Hej. Oh, dag. Sa du dag? Carl. Carl. Det kunde ju varit dag också. Ja. Hejsan, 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 hejsan. Ha, ska vi börja? Ja. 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 Kilo. Då så. Hejsan allesammans. Och hjärtligt välkomna hit. Tillåt mig att få presentera Lena Jennerqvist, influgen direkt ifrån Norge. Ja, akkurat. Ja, där du har varit på semester några dagar. Ja, på 2-3 veckor bara, så då kommer jag då tillbaka hit och säger det och hon strinnet. Så att, och vi har ju varit tillsammans, du och jag. Vi har hållit de här managementseminarierna länge nog nu. Ja. Du kanske ska berätta varför vi är här. Ja, det kan du gott göra. Jag har varit här många gånger förut. Och nu är det meningen att ni allihopa ska resa er upp. Sen ber jag att ni fattar varandras händer. Jag ställer mig här. Det passar bra. Sen ber jag att ni allihopa upp med händerna högt upp i luften. Och så säger ni, jag älskar dig. Varsågod allihopa. Jag älskar dig. Tack så mycket, varsågod och sitt ner. Detta är själva introduktionen. Ja. Känner ni varma i kläderna? Ja, ja. Då drar vi igång. Ja. Vi är alltså här för att prata om det absolut viktigaste för ett modernt företag. Ja. Nämligen... att vara förberedda för alla motgångar i livet. Och kunden. Ja. Kunden är väl viktigast? Ja, han kommer på andra plats då. Varsågod allihopa, ställ er upp allihopa en gång till och så säger ni, jag älskar dig med större emfas allihopa nu då. Och tack, sitt ner, det här går inte alls. Nu byter vi plats så att du sätter dig bakom henne och du sätter dig bakom honom. Och så byter vi plats så att ni kommer fram och så sätter ni er här allihopa. Ja, varsågod så, hörs på lite granna. Ni må tänka på att detta här med kunskap är väldigt, väldigt viktigt om ett företag ska klara sig. Så, vad heter du? Jag har icke träffat dig. Urban Backe. Oh, vad trevligt. Har du lust att hålla i föreläsningen ett tag så kan jag sätta mig och ta det lugnt. Ja, jag har så lite Lena behagar skämta lite grann. Ja, det gjorde jag faktiskt. Ja, det är många som tycker att vi konsulter är flummiga. Ja. Så därför har vi bestämt oss för att vara konkreta. Ja, Lena, precis. Alltså, nej, förlåt. Här har vi nu. Ordet garanti, kan ni anteckna det allihopa? Om vi nu skifter med den här skulle någon av er kunna ta hem och öva på. Den är väldigt rolig och fingre på här i mitten, så varsågod. Det här är alltså vårt kundvärdeprisma och absolut. Lena ska förklara här hur det fungerar. Ja, hysteri. Det är väldigt bra att ta det nerifrån och upp. Sen har vi respekt. Det är respekt för varandras olikheter. Allt från deodorante, dofter och alltihopa. Silikon är felstavat, det menas med silikon. Det är också något väldigt viktigt att vi får till med varandra. Silikon. Det här är de tre kundomsorgsfärgerna. Ja. Varsågod Lena. Den röda punkten, den sitter här. Det är kärlekens punkt. Och den har vi alldeles känsligt här över hela denna delen av kroppen. Och den gula kan du berätta om. Det är du som är experten, Lena. Nej då, inte alls. Nej, inte alls. Jo då, Lena. Nej då. Varsågod, ja, Lena. Vi säger det tillsammans, både du och jag. Den gula punkten kommer inifrån. Ja. Fick ni med det? Sen har vi den gröna punkten. Och den gröna punkten, ursäkta, ska jag bara se, för man måste alltid repetera vad det står. Brunpunkt, nyckelhylla, det var inte det. Väggbakgrund, dricka whisky, just. Det är festlighetspunkten. Så här säger vi, klara, färdiga, gå. Den röda punkten har med kärleken, den inre i inre. Och här säger vi ett startläge. Så förstår ni inte detta så får ni gå om kursen. Ja, då ska vi ta och titta lite grann på hur det här ser ut i praktiken. Om du kommer fram här, Lena. Absolut. Jag kommer att spela en kund. Mm. Och Lena här visar hur man hanterar relationen på ett riktigt sätt. Mm. All right. Jag köpte den här skjortan utav er för 3 dagar sedan. Och när jag tvättade den så ramlade alla knapparna bort. Hur förklarar du det?
Lägg den i påsen, annars blir jag hysterisk! Det klarar man alla kunder med, så sa man, om man inte är tillräckligt hysterisk så kan man skicka honom till nästa expedit. Det är väldigt, väldigt förträffligt. Det räcker, så. Jag har en fråga. Ja, men, ja. Lena, ställ dig upp i ryggen, Lee. Okay. Vill du komma fram lite grann till mig? Hur har du det med din punkt? Punkt? Ja. Jo, det är bra. Är det bra med din punkt? Ja. Var sitter din punkt någonstans? Här? Ja, det kan passa bra, ja. Okay. Du har inte punkten någon annanstans? I ditt lilla här uppe i huvudet som du känner att det här skulle man utforska lite grann kanske? Nej, jag vet inte. Nej. Det är viktigt att vi får ta på våra punkter, tycker jag. Det hade du fin punkt, ja. Han är mycket dejlig. Han kommer att gå långt än. Hoppas det är svar på frågan. Ja, det är svar på frågan. Ja, vilken tur. Då ska vi göra en liten avslutande övning som final på den här dagen. Ja. Så att om ni tar på er de här allesammans. Varsågod. Varsågod. Mm. Och nu blir det väldigt roligt. Tack. Lena? Ja. Vad händer nu? Nu ska alla ner på alla fyra knä, på bägge knäna. Och så må vi krypa runt efter varandra. Ja, kom igen. Och så fort vi går in med huvudena mot varandra så säger vi så. Så där, ja.